Programledaren hånad i Nyhetsmorgon, blir kallad fel namn med flit. Tillhör du skaran som har svårt att komma ihåg namn? Då kunde du haft det värre, du kan vara den som ingen kommer ihåg namnet på. Det fick Nyhetsmorgonstjärnan Martin Järborg bittert smaka på under fredagens sändning av Nyhetsmorgon. Martin Järborg hånade i Nyhetsmorgon. Martin Järborg och Soraya Lavassani ledde fredagens sändning av Nyhetsmorgon, som gästades av bland annat Fredrik Wikingsson. Poddprofilen är aktuell med ännu en säsong av långköraren Alla mot alla på Kanal 5, som gjort succé med sin bitvis obskyra och kreativa frågesport. Innan han intog studion visades ett klipp på en fråga ur programmet, som helt enkelt var för svår för samtliga tävlanden i burarna. Frågan, den löd kort och gott, vad heter programledaren i Nyhetsmorgon? Med en bild på Martin Järborg. Varken genierna Hanna Hellqvist eller Jonathan Unge visste svaret, utan gissade på både Fred och Johan. Skådespelaren Jerka Johansson och Aftonbladets kulturchef Karin Pettersson var inte skarpare. Det vet jag inte, men han känns som en Henrik, konstaterar Jerka i klippet. Soraya Lavassani kallar kollegan för fel namn. Klippet får parhästen Soraya Lavassani att brista ut i skratt. Ja, oerhört svåra frågor, skojar hon medan Martin står bredvid. Och hon passar på att skicka iväg en kärleksfull känga hon med. Nyhetsmorgon med Henrik och Soraya fortsätter ända fram till lunchnyheterna. Ja, Martin Järborgs namn visar sig alltså vara en av Alla mot allas svåraste frågor. Om han kommer på tals igen i den nya jubileumssäsongen som hade premiär i veckan återstår att se. Unikt för den nya säsongen är att det är en så kallad All-Star-säsong. Det är väl kul att samla de bästa lagen, de mest omtyckta, och göra upp i en definitiv omgång. Vilka är mästarnas mästare? Säger Fredrik Wikingsson i Nyhetsmorgon.